Hej och välkomna till en ny video här på kanalen med mig Tomten. Idag är detta... Hallå? Vem är du? Ja, jag är här för det du säger. Nej. Okej, ja. Och ni ska få se Evelins video. Hej San och hej. Hej! Jag vet inte hur man börjar en sån här video. Jag heter Evelin. Jag fick ett paket av min gode vän Staffan. Så här ser det ut. Det är blått med lite små julpynt på och det står god jul på själva snöret. Det är en trasselgrej här uppe. Och ja, jag fick den och även ett kort där det står mitt namn. Jag ska öppna det här kortet. Jag ska läsa vad det är i. Så ska vi sen se vad det är här i. Vi börjar med att öppna då. Jag har väldigt litet bord här på sidan. Det är inte ens ett bord, det är ett rackställ. Och vi har bara flippat upp det så att jag har ett bord för mina fina ljus här. Så för övrigt är snea. Om jag liksom trycker så... Ni kan bara se de här ljusen. I alla fall, vi öppnar här. God jul! Kolla, vi är nästan liksom typ syskon eller något sådär. Tomtebror och tomtesyster. Okej, mitt rim som står här på baksidan är: när du är sugen på lite läsk, drick då med denne T-rex. Jag antar att jag ska chansa vad som är här i. Det är ganska tungt. Det är fyrkantigt. Jag gissar att det är någon form av dryck. Grej, mugg, kanske, i en kartong, eftersom det liksom låter lite som kartonger i, så det är någonting som ligger i en kartong. Jag gissar på att det är en mugg med en T-rex på. Jag kan inte ha så mycket fel, känns det som. Jag börjar öppna här så får vi se. Har du ingen sax? Jo, det har jag. Aha, fusk. Jag fick klippa på fler ställen, den har satt hårt här. Han har tejpat fast. Okej, bort med snöret. Så ser det ut utan snöre. Jag kan medan jag öppnar säga att jag är inte van vid att vlogga så här. Så att jag har en kamera där man ser mig själv uppe. Jag spelar med spel. Så ja, det är anledningen till att jag kollar bort från er ibland. Jag hade rätt! 1-0 till Evelin! Nej, vad cool! Mr. T-Rex, det är alltså... Det är inte T-Rex, fast Mr. T. Så det är Mr. T-Rex. Så här ser det ut. Jag ska öppna den och kolla på den. Det här är jättecoolt! Nej, vad cool! Åh, vad häftig! Mr. T-Rex, yeah! Nej, vad cool! Passar det mig? Om ni inte visste det, jag gillar dinosaurier jättemycket. Det är ett bevis på att Staffan känner mig. Är det också att han rimmar läsk på Rex? Eller du, Staffan, för du kommer också se den här öppningen. Tack så mycket, Staffan! Och god jul till dig! Jag ser fram emot julafton jättemycket nu. Det är inte långt kvar. Och jag ska dricka den här på julafton. Jag ska dricka min morgon och boy på julafton med den här muggen. Tack så mycket och god jul! Ja, bort! Gud! Jävlar vad glad hon blev! Oj, håll dig borta! Nu är det så här att hon är jätteglad och det gör mig jätteglad. För att hon fick ett kopp som såg ut som ett monster som såg ut som en häftig man. Som var med i en tv-serie en gång i tiden. Ja, det kanske inte visste. Men Mr. T, han är cool. Han var med i World of Warcraft också. Ni vet det där spelet för typ... Och ni har 5 personer i ett rum så spelar jag minst 4 av dem. World of Warcraft. För att de tycker att det är så himla bra. Själv så har jag inte tid att spela. Jo, det har jag. Jag bara skojar. Jag jobbar ju bara typ en dag per år. För så det här året då. Extra knäckar på Pistafas kanal. Åh, herregud vad jag är speciell. Men... Imorgon är det en ny video igen. Men innan ni väntar tills imorgon, ja, då har ni gårdagens video. Om ni klickar där uppe eller här nere kan ni hitta ännu fler videos. Jag har kommit hur många videos som helst som ni redan har missat kanske.
Eller så har ni inte missat dem. Ni har sett allihopa. Ni har tyckt om upp. Och det älskar jag. Vi ses imorgon igen. Ha det gött. Aj.